hand på tv. En riktig ren livnadsatlet. Träna 10 gånger i veckan, käka krillo och low carb. Han ser alkohol och rökning är helt passé. Det är bara sluta med. Jag ser ner på min sumo liknande kropp och tänker jag skulle vara mer som du. Jag skulle vara mer som du. Jag skulle gå på gym. Jag skulle komma form. Jag skulle vara mer som du. Och snart är det min dag. Jag beställer en pizza. Ringer Paolo för han vet var jag bor. Lever ett enkelt